I vårt sortiment har vi en rad olika antennkablar och vi har valt att dela in dem här i två kategorier. En som är lite tunnare som vi kallar för LFK och en lite tjockare antennkabel som vi kallar för LFKU. Det här är vår antennkabel LFK och LFK är en antennkabel som vi definierar som likvärdig eller bättre än YE50. Antenndämpningen ligger mellan YE50 och RG213 trots att det är en tunn och smidig kabel. Jämför du med till exempel RG58 så är den här kabeln mils före den kabeln vad det gäller antenndämpning till exempel. Det är en kabel som vi använder i 3G, 4G och GSM-installationer och även en del radionät. Den finns då som den här med en kontakt, SMA-kontakt, men det finns också möjlighet att beställa med till exempel TNC-kontakter. Vi har en rad olika utföranden i vårt lager och vi tillverkar även andra längder än de vi har på hyllan om du behöver någonting utöver det vi har att erbjuda. LFKU är en tjockare antennkabel än LFK och den här är primärt avsedd för till exempel radiolänkar eller radiomodem. Vi säger att den här kabeln är likvärdig eller bättre än LMR400 och det är alltså avsevärt bättre än RG213 för dig som har använt den kabeln tidigare. Vi lagerför i 5 meters längder upp till 20 meter, det vill säga 5, 10, 15 och 20 meter. Vi erbjuder i första hand TNC-kontaktdon men vi har även Niklas-kontakter, det vill säga N-kontakter på hyllan. Om någon av de här kablarna inte passar i din installation så kan vi även specialtillverka kablar som till exempel den här som är en RTK031. En väldigt tunn och smidig kabel för till exempel fordonsinstallationer. Och här har vi både snabba leveranstider, bra priser och mycket olika modeller att tillgå. Både på hyllan och i lager. Men som standardkablage då jobbar vi främst med LFK och LFKU. Hoppas du hittade det du sökte på vår hemsida www.induowireless.com. Annars slå en signal till oss på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!